Hej allihopa och välkommen till måndagens avsnitt av Spotlight-analysen. Jag hoppas att ni haft en skön helg och att ni är redo för en ny vecka. I dagens program så ska Tobbe Rosén göra teknisk analys på de här 12 aktierna. Och vi kommer att titta lite närmare på Aptahem och Eurasien Vaccines. Vi börjar med Aptahem som är ett bioteknikbolag som utvecklar läkemedel för behandling av livshotande tillstånd såsom sepsis, alltså blodförgiftning. Ett av deras läkemedel, Apta 1, utvecklas för att kunna behandla blodförgiftning som orsakar miljontals dödsfall varje år världen över. Vid blodförgiftning så sker ett flertal reaktioner som ni kan se på bilden här bredvid. Och för att kunna bota blodförgiftning krävs då ett riktigt starkt läkemedel som kan få stopp på den här reaktionen. I onsdag förra veckan berättade företaget att det fått positiva resultat i en studie med Apta 1. Bolaget säger också att detta ger ökad förhoppning om att kunna få bra effekt i kommande och mer omfattande studier. Det blev en del rörelser i aktien, framförallt centrerat kring torsdag då den handlades utan rätt att delta i emissionen, men omsättningen var ändå ganska låg. Jag tycker att vi låter Tobbe Rosén säga sitt angående aktiekursen. Över till dig Tobbe. Tack för det Kajsa. Ja, då är vi inne i en ny spännande vecka och det är lite intressant att titta när man tittar på statistiken på den här veckan historiskt, så är det faktiskt en av de få veckor på året som har presterat bäst i bear market. Och sen kan vi ju då diskutera om vi befinner oss i en bear market eller inte. Men vi ser ju en hel del negativa tendenser i form av lägre och lägre toppar, även om de kanske är marginellt lägre ibland då. Förra veckan blev det 3-2 till säljarna. Vi fick 3 nedgångsdagar och 2 uppgångsdagar i OMXS30. Och veckan som sådan, när det gäller OMXS30, backade med 2%. Det innebär att årets nedgång på OMXS30 just nu då, inför idag, skrevs till 4,9%. Det har gått en halvtimme ungefär in i dagens handel när jag spelar in det här, och då har vi en liten måttlig eller svag uppgång på OMXS30. Vi har ju en negativ underton som sagt, men samtidigt så är ju då OMXS30 och även andra index översålda kring den här nivån, och OMXS30 var ju nere i slutet på oktober och vände upp vid vårens lågpunkt ungefär då. Det ska bli väldigt, väldigt spännande att se om det här blir mer än en kort uppstuds, så har det varit den senaste tiden, och framförallt om de här nivåerna som vi ser här uppe upp mot 15,55, 15,65 någonstans här uppe. Om de nivåerna tas ut, och framförallt om de hålls och leder till nya högre lägsta, då kan det kanske vara så att vi får ett lite försenat julrally. Men om det istället blir så att vi får nya lägre toppar här uppe någonstans i den här regionen, eller kanske till och med lägre än så, så är ju det någonting som inte är så speciellt positivt, och då riskerar vi nog att se att de här lågpunkterna som vi har här borta, att de punkteras och att vi får tilltagande säljtryck. Så nu gäller det att titta på momentumindikatorerna, så är de ganska lågt ner och indikerar att vi eventuellt att vi har en bra edge om det nu visar sig att vi får en uppstuds från den här nivån. Så det är superintressant för tillfället, men lite svårbedömt tycker jag. Om vi då tittar på de aktier som vi ska gå igenom idag, så är det 10 stycken som vanligt. Vi börjar med Accusort och sen kommer vi gå ner till Amhult 2B. Och sen har vi 2 stycken intressanta bubblare. Om vi tittar på Accusort, de här aktierna gick igenom den 13 och 16. De sista som vi kommer till då var den 16. Men runt den 13 september gick vi igenom dem då. Och Accusort kommer ju med siffror den 22 november som vi ser här. Och när jag tittar på den här aktien den 13 september så sa jag, jag satte en tvåa på den, jag tyckte den var svagt negativ. Och orsaken till det var ju att vi såg att vi hade lägre och lägre toppar, lägre och lägre bottnar. Och vi hade en tendens, kanske här, men det visste vi inte då, en tendens till kanske en högre lågpunkt. Det hade vi inte riktigt koll på. Det visade sig sen när vi började se att tidigare svansar på ovansidan och candlesticks togs ut, så fick vi nya, även en ny högre pivottopp, och det är positivt. Så jag satte som sagt en tvåa förra gången då. Nu tycker jag att jag höjer den till en trea. Jag höjer den inte till en fyra, för jag tycker att du behöver se mer styrka och ta ut tidigare nivåer här, både kring 10, 50 och 12 kronor ungefär. Men något mer positiv, höjer den från en tvåa till en trea. Och
och vill ju helst då inte se att den här lågpunkten som vi ser här vid 8,70, den här ska ju helst inte punkteras. Då är det stor risk för att säljtrycket av de här lågpunkterna från i somras besöks igen. Sen tittar vi på Acrinova. Den har vi här. Ser lite stökig ut, inte så där våldsamt stor omsättning. Här vi fick siffror i fredags. Jag satt en trea förra gången och sa att den är trendlös och neutral. Nu skulle jag vilja en, och det var ju här borta då. Nu skulle jag vilja ändra det till att den är neutral till svagt negativ. Tycker det är en dragning söderut. Och så länge vi inte ser att den, det utseendet förändras, så kommer jag vara svagt negativ till Acrinova. Nästa aktie, det är Accucort. Den satte jag en trea på förra gången. Och förra gången jag tittade på den här, det var ju som sagt den 13 september. Om vi zoomar in så var det här borta. Och då hade vi fått det här sticket uppåt. Men en lång svans på ovansidan. Därför vågar jag inte riktigt sätta någonting annat än en trea. Men efter den här så fick vi nya högre lågpunkter. Och vi ser att kursen sen har presterat nya högre både pivottoppar och lågpunkter. Och det är någonting som jag gillar. Jag har pratat om tidigare att den här aktien var inne i en djupsömn. Och när den har varit i djupsömn och vi ser att volymbalansen börjar bli lite svagt positiv, så är det aktier som vi ska hålla koll på. Nu då? Ja, nu har jag höjt den här från en 3 till en 4. Jag sa förra gången att aktien, när vi var här borta då, att den ser ut att ladda för en uppgång. Men jag är fortfarande neutral, men har höjt till svagt positiv. Och nu är jag positiv och tror på fortsatta uppgångar, så att en 4 nu. Jag vill däremot inte se att kursen brakar ner under de här lågpunkterna som vi har. Men annars så är jag för tillfället nu då positiv till den här aktien och sätter en 4 på den. Sen har vi Aero Wash här. Satt jag en 4 på förra gången och här kommer det siffror den 30 november. Jag sa den 13 september när vi befann oss här borta. Var vi då? Eller ungefär där någonstans. Då sa jag att Airwash visar styrka och ser ut att vilja ta fart upp från 50 dagars glidande medelvärde, sa jag. Nu har aktien, jag har tagit fart i en underdrift, verkligen visat sig från sin bästa sida och passerat både de korta och långa, och G-krafterna ser väldigt, väldigt positiva ut. Så pass positiva så aktien har dragit förbi en bra bit upp ovanför taket i den här stigande kanalen. Även om jag är positivt inställd till aktien nu och tror på fortsatta uppgångar, så är det lite väl positivt för tillfället. 65% någonting mellan Bollingerbanden och ungefär 50% ner till primärtrenden. Och här tycker jag att det börjar bli knepigt. Jag säger inte att inte aktien kan stiga massor till, det är inte det. Men det är svårt att jaga priset här om man bara vill punktera och titta på den tekniska analysen. Sitter man sen och har andra saker och annan information, så är det naturligtvis så att den här kan sticka mycket, mycket långt. Men tekniskt, om jag bara tittar tekniskt, så tycker jag att den här är överköpt. Jag vill gärna se en rekyl. Och den rekylen vill jag inte se något vattenfall. Med vattenfall menar jag att det är brant neråt och rejält tilltagande volym. Då är det nog stor risk för att det kan bli ett litet Eiffeltorn av det här. Det säger jag inte än så länge att det blir. Men en hälsosam rekyl däremot vore mycket intressant. Och hur långt ner är det hälsosamt då? Jag tycker att det är hälsosamt ner till de här korta och medellånga medelvärdena någonstans. Och golvet i den här stigande kanalen. Hela vägen där. Och hälsosam rekyl, då menar jag att då får vi en rekyl där det inte är en brutal volym tillväxt, och sen efter det att vi ser en positiv candlesticksformation. Det här är en positiv candlesticksformation som tar ut flera dagars högsta notering. Det här är också en positiv candlesticksformation som tar ut flera dagar, någon veckas högsta noteringar. Det här är en positiv candlesticksformation som kallas bullish piercing line, men den är inte tillräckligt stark så att man enligt skolboken kan ta position direkt, utan den kräver att man får en bekräftelse. Bekräftelsen har vi inte där, men där i den här candlen, vi har fått en stängning ovanför de här dagarna, då har vi en bekräftelse. Så att man bör vänta och se att köparna kommer tillbaka med en positiv candlesticksformation, om man nu bara tittar på den tekniska.
signalerna som vi har. Sen har vi AHA World, och den här aktien satte jag en trea på förra gången. Här kommer det siffror den 22 november. Och för den 13 september så säger jag att det är en eventuell tendens till att mejsla ut en botten. Men jag är fortfarande neutral. Det var så här borta. Vi såg att vi hade tendens till högre lågpunkt. Och sen blev den uppladdningsfas i primärtrenden. Sen rusade aktien, fördubblades, gick upp med 100% upp till 2 kronor. Har sen fallit tillbaks ner. Och jag sa då att, som sagt, att jag fortfarande var neutral till svagt positiv. Men nu så är jag bara svagt positiv. Inte neutral, utan tror på en uppgång. Skulle däremot golvet i den här stigande kanalen, som just nu noteras någonstans kring 1,20, punkteras, så är det, kommer jag övergå till att bli bara neutral. Och då tror jag det är stor risk för att säljtrycket kommer att tillta igen. Sen har vi Alfa Helix. Den satte jag en trea på förra gången, så att det var neutral. Och kan vara på väg att bli positiv om MA200 håller, sa jag. Nu har det varit skvalpigt runt MA200 och fortsatt att vara det, så att jag har inte höjt den till någonting annat än neutral fortfarande. Och i och med att kursen nu befinner sig under primärtrenden, och vi ser att det verkar nästan som att G-kraften håller på att sortera upp sig för nedgång, så om jag var neutral till svagt positiv här borta, så är jag nog lite dragen åt det negativa hållet nu när det gäller Alfa Helix, tills vi ser att kursen återigen etablerar sig ovanför primärtrenden och att det följs av nya högre lågpunkter. Sen har vi Alteco Medical, eller heter kanske Alteco numera. Hur som helst, så satte jag en trea på den här förra gången, så att jag är neutral till svagt positiv om MA200 håller. Och det var ju här borta då, någonstans här. Och så har det ju varit fram till nu. Men nu ser vi snarare tecken på att aktien håller på att punktera 200 dagars den svarta, 200 dagars glidande medelvärde. Så att istället för att vara svagt positiv, så är jag nu neutral till svagt negativ i Alteco. Och sen har vi Altsinova. Den var jag ju positivt inställd till förra gången och satte en 4 på den. Och tyckte än så länge att den här rekylen var hälsosam. Men om det fortsätter att prestera nya lägre pivottoppar följt av nya lägre pivotbottnar, så kommer jag att ta bort den här 4:an. Så har det blivit nu. Nu har jag sänkt den från en 4, alltså att jag tror på uppgång, till att vara neutral och väntar på att vi ska få någon form av bekräftelse åt vilket håll det ska ta vägen. Så jag säger pass på den här än så länge. Det är naturligtvis bra att aktien befinner sig ovanför primärtrenden, och så länge så är fallet och den också stiger, så är det klart att lite övervikt för uppgång, men jag vill se bevis på att de här nivåerna och den fallande motståndslinjen faktiskt tas ut. Sen har vi Ambia Trading, och den satte jag en 2 på, kommer siffran den 25 november nu. Jag sa att jag är negativ så länge inte köparna visar tecken på att komma tillbaks. Och det tycker jag inte att de har gjort ännu, utan snarare så har vi en drift neråt och lite pausformation och sen en fortsatta nedställning. Så jag sätter fortfarande en 2 på den här, och jag tycker inte att jag ser några tecken, tydliga i alla fall, på att köparna är på väg tillbaks i Ambia Trading. Eller Ambia. Sen har vi Amhult 2B. Den satte jag en 4 på och tyckte att det här var ett väldigt positivt utseende, men jag sa samtidigt att aktien är något överköpt. Rekyler kommer vara intressanta så länge inte golvet i den här stigande kanalen har punkterats. Nu har vi fått en rekyl ner och en kontraktion, och köparna ser ut att vara lite sugna på att komma tillbaka kring den här nivån. Däremot så oroar de mig lite att vi har en tendens till en negativ volymbalans, att det är något större säljtryck under nedgångsdagarna än köptryck under uppgångsdagarna, och lite dålig respons i samband med de här positiva candlesticksformationerna, så kommer det inte någon follow through, utan dagen efter blir oftast lägre noteringar, och det är inte någonting som jag riktigt gillar. Vi ser samma sak här, och det är en tendens som jag inte riktigt gillar. Kan vara en viss risk för att aktien faktiskt håller på att rulla över snarare. Så punkteras MA100, den gröna linjen, och golvet i den här stigande kanalen utan att snabbt återtas, så tror jag risken är stor att vi ska ner till primärtrenden.
Sen har vi två stycken bubblare. Vi börjar med Aptahem. Och den tittade jag på senast den 17 september. Då sa jag att det finns en liten eventuell indikation på ett köptryck här. Det fallerade ju sen då. Nej, jag tänkte väl att nu är på fel månad. Här borta menar jag. Fanns det en liten tendens till ett eventuellt köptryck. Men att MA200 behövde tas ut och även den här fallande motståndslinjen. Det blev inte så. MA200 testades av ett antal gånger och sen har kursen istället fallit tillbaka ner mot 1-kronorsnivån. Och i torsdags så var det första dagen med handel utan rätt till teckningsrätten. Vill vi vara lite positiva, aktien noteras ju under primärtrend med fallande toppar och bottnar. Vill vi vara lite positiva så kan det här eventuellt vara en utdragen fallande kil. Och utbrott från fallande kilar sker i de flesta fall uppåt, dock vet vi inte när och om det blir så. Det är de flesta fall, det sker naturligtvis utbrott söderut också. Svårbedömt för tillfället, men det kan vara värt att hålla koll på aktien, för börjar den ta sig upp över primärtrenden, den här fallande motståndslinjen, så har den ju laddat länge för det. Då kan det bli en spännande resa. Men just nu så säger jag nu att jag är neutral till svagt negativ till den här aktien. Och sen är vi en bubblare till som har varit lite stök kring den senaste tiden med handelsstopp och annat då. Förra gången så tittade jag på, när jag tittade på Eurovaccin, det var den 8 november. Då satte jag en trea på den, jag var neutral. Jag sa att en tilltagande volym i måndagens kraftiga candle, den, det är ju positivt. Annars så med det här utseendet hade jag normalt varit negativ, men jag gillade det här utseendet. Sen blev det inte så mycket av det, utan aktien har sen fallit tillbaka och konsolidera. Och jag är nu svagt negativ till Eurovaccin. Den behöver prestera och visa att köparna kommer tillbaks och sen att det inte omedelbart punkterar de här kandlarna. Och med de orden så skickar jag ljudbild över till dig igen, Kajsa. Tack för det, Tobbe. Okej, veckans andra bubblare är Eurovaccin som vi ju nämnde för ungefär 1,5 vecka sedan. Vi lovade att vi skulle komma tillbaka så fort det hände något nytt i aktien och det har det gjort. Eurovaccin utvecklar som sagt nasala vacciner och den 7 november så fick vi reda på att handeln av Eurovaccin stoppades. Men i förra veckan på torsdagen den 15 november så återuppstod handeln. Som ni kanske minns så handelsstoppades aktien på grund av att investerarna inte bedömdes ha tillgång till informationen om bolaget i tillräckligt stor omfattning. I torsdags så fick vi äntligen klarare besked från bolaget som la upp den nya planen för företaget som innehöll tidsramar för utvecklingen av deras vaccin där den närmsta hållpunkten är halvårsskiftet 2019. Då de hoppas kunna uppvisa goda prekliniska resultat som kan lägga grunden för fortsatt utveckling. Utveckling kostar som sagt pengar och bolaget sa i ett pressmeddelande att deras kassa var cirka 8 miljoner kronor i september vilket kommer att räcka fram till februari 2019. Bedömningen är alltså att kassan inte räcker det närmsta året. Man letar efter nya finansieringsalternativ och ett av dessa är ett optionsprogram som löper fram till den 7 december. Vi fortsätter att följa utvecklingen men just nu så verkar det i alla fall som att det har en plan. Det var allt för den här måndagen. Vi ses igen på torsdag och glöm inte bort att gå in på vår YouTube-kanal och ge oss en like om ni tyckte om programmet. Trevlig kväll!